Gry Forssell om avhoppet från Mix Megapol, inget jag är glad för. Programledaren Gry Forssell har i många år varit en del av radiokanalen Mix Megapol. Men nu tvingas hon säga hej då till en kär kollega. Folkkära programledaren och radioprofilen Gry Forssell, 50, har haft en blomstrande karriär. I många år har hon underhållit det svenska folket hemma i tv-sofforna, i bland annat Gladiatorerna, Sommarkrysset och Big Brother. På senare tid är hon dessutom aktuell i radio, med sitt egna dagliga morgonprogram Gry Forssell med vänner, som sänds på kanalen Mix Megapol. Men i arbetslivet behöver man ibland ta farväl av kära och långvariga kollegor, och det är precis det som Gry tvingats göra. Gry Forssells egna ord om avhoppet i Mix Megapol, 14 år sedan. Det är nämligen kollegan Rebecca Lagin som tackar för sig. För att hylla Rebecca delar Gry en video på Instagram som visar upp ett collage med bilder på sin numera tidigare kollega. Tänk att det är typ 14 år sedan Adam hittade dig Rebecca, börjar Gry med att skriva. På videon syns Rebecca tillsammans med den tidigare tv- och radioprofilen Adam Alsing, som tragiskt dog år 2020. I 14 år har du varit en glad, proffsig, trygg kollega som alltid ligger steget före och som också har blivit en kär vän, fortsätter hon skriva. Gry Forssells kärleksfulla ord till kollegan, jag hoppas. Gry avslutar med kärleksfulla ord och önskar Rebecca lycka i framtiden. Att du slutar på Mix Megapol idag är inget jag är så glad för, men däremot håller jag alla tummar jag har att ditt nya äventyr och utmaning går vägen. Skriver hon och fortsätter. Jag hoppas innerligt att Värmdö kommun inser vikten av ett stall och ridskola i Gustavsberg och att det blir du som får fortsätta driva den viktiga verksamheten i många, många år.